Och de hade ju 1-0 i Sverige också. En som inte debuterade här idag och som får räknas som en av de rutinerade på det här lägret, Linus Wahlqvist. Hur upplevde du era match och motståndet Elfenbenskusten? Nej, jag tycker vi gör vad vi ska göra. Vi pratar mycket om att ligga lite lägre och kompaktare. Ja, som ser Frankrike-matchen i kvalet här. Och stänga ytor och inte få så många löpmeter. Jag tycker vi gör jättebra. Sen klart, vi emellan oss så kanske vi kan spela ur deras press lite bättre också. Men jag tycker det är en bra första match för året. Märkte du av någon nervositet där ute? Det var ju väldigt många debutanter. Nej, det tycker jag inte. Jag vet om alla spelare här är för att de är bra och man tror på sig själv. Så jag tror alla kände att det bara var gott att lira. Det var ju en del enkla mål. Hur känner man kring det som försvarare? Nej, första är väl mer snöpligt. Ja, bolltapp i mitten och omställning. Och sen går jag in framför Bonny och bryter in på någons rygg tror jag in. Så det är sånt som händer. Man kan inte göra så mycket åt det. Man gör rätt saker men det blir fel. Andra målet kanske vi skulle plockat upp lite bättre i box, men som jag sa, jag tycker det är en bra första match för året. Är det här bästa motståndet som du har stött på en fotbollsplan genom din karriär? Sett i meriter kanske. Så är det ju några spelare som har spelat på hög nivå, men sen vi mötte Rosenborg här i Champions League-kvalet och det var ett jäkligt bra lag, men meritmässigt kanske ja. Men ni springer ändå omkring och känner igen namnen och ni vet vem det är som kommer emot den. Det kanske inte är så från Elfenbenskusten hållt. De känner inte igen er på samma sätt va? Alltså, så är det nog säkert inte. Men det är kul att få bra fighter. Man får möta bra motståndare och lite värdemätare för sig själv. Det är bra för framtiden och för säsongen som kommer. Utvecklingsmässigt, är det bra att möta väldigt mycket bättre motstånd? Eller kan det bli för stor skillnad? Klart det kan bli för stor skillnad. Men sen idag, som jag sa, jag tycker vi står upp bra och gör en jättebra fight defensivt. Sen kanske det finns lite mer offensivt att hämta hos oss. Men det är första matchen tillsammans och första för året. Men jag tycker det är jättebra att ha bra motstånd. Det tar man steg för. Härligt. Linus Wahlqvist får gå in och vila. Stort tack.